Hejsan, Christian Hedlund heter jag. Jag jobbar normalt som röstskådespelare, men jag slösar också med folks tid på internet. Och det ska jag göra nu med ett nytt avsnitt av Hedlund Retro. Och en koll på den här. Alltså du vet ju, jag växte inte upp med Nintendo 64. Utan jag hade SNES och sen så tappade jag konsolspelandet i många år, spelade på PC. Och sen kom jag tillbaka till konsolspelandet i och med Xboxen, original Xboxen. Så jag hade inte 64 och hade framförallt inte den här. Och vi har pratat om det förut i olika streams och sådär. Men om du inte har en nostalgi till den här och tar upp den i vuxen ålder och inte har det där muskelminnet med det. Då, jag vet att det har sagts förr, jag är inte den första som säger att det här är en konstig kontroll. Men att i vuxen ålder plocka upp den här och tro att man ska få någon slags normal relation till det, det är nog, är det ju omöjligt. Det här är ju född sätesbjudning, alltså. Det är ju nog fel. Jag kan uppskatta Nintendos försök att vara innovativa. Ibland missar man målet. Det här är ju liksom träffa korvgubben när man siktar på krysset. Och det har varit en av de svåraste grejerna för mig att anpassa mig till med Nintendo 64. I och med att jag skaffade en Everdrive och vill spela Mario Kart. Så alltså, det funkar med den här, men det har aldrig känts liksom... Det känns som ett hinder att till exempel bita tag i Mario 64 för att den här är som den är. Så därför skaffade jag den här. Det här är Retrobits egna Nintendo 64-kontroll. Och jag är överraskad över hur bra den är. Hur normal den känns. Jag lovar, jag ska inte spendera den här videon med att basha på en konstig kontroll, men du ser, det är en ganska stor storleksskillnad på de här två. Originalkontrollen till Nintendo 64 gick ju egentligen att vara två pers på en handkontroll av någon anledning, men den har ju sin charm också. Men i jämförelse med Tribute 64 så är den ganska stor. Det är naturligtvis väldigt individuellt också, men Tribute 64-kontrollen passar väldigt bra i mina händer. Och som du ser, Save Packet går i, Rumble Packet går i. Den är liksom bakåtkompatibel på alldeles rätt sätt. Här ser du också hur lik den är en modern kontroll. Men att den då har Z och R-knapp och L-knapp och Z-knapp på sidan. Så du har egentligen två Z-knappar. Z-knappen var ju den där på undersidan. Så det här gör ju att du kan anpassa kontrollerna lite grann. Så till exempel i Mario Kart som du kommer se lite bilder på snart. Går det liksom att anpassa vad du hoppar med eller inför sladd och sånt. Men jag tycker att den är fenomenal. Just den lösningen är riktigt nice. Här ser du ju standardgreppet på N64-kontrollen. Och joysticken är som den är. Den är lite styvare min på för att den är utbytt. Men du kommer ju inte slita ut den här joysticken på samma sätt som N64, för det är en annan typ av konstruktion. Och jag tycker att den är responsiv, den har samma typ av diagonala hack som du ser runt styrspaken för att liksom träffa rätt vinkel. Och där ser du väldigt mycket tydligare också storleksskillnaden. Den är inte jättestor, men den finns där. Och som sagt, när det kommer till mina händer så tycker jag greppet är ruskigt mysigt. Här ska du få se mig spela Mario Kart 64 och du kommer höra ett tut-tut-tut fel ljud. Det är när jag trycker på L-knappen uppe till vänster där, för den används inte. Men eftersom jag har två Z-knappar så kan jag ju hoppsladda uppe på med högerfingret och sen skjuta skal på Z-knappen nere med vänsterfingret, vilket ger en helt annan flexibilitet. Och jag vet inte, rätta mig om jag har fel, men det kanske underlättar också om du är, beroende på om du är höger- eller vänsterhänt. Jag är högerhänt så att jag kan liksom inte tala för andra, så kommentera gärna om det. Men jag tycker att den funkar direkt mycket bättre och mer naturligt än vad original N64-kontrollen någonsin gjort. Det här är Cruisin' USA. Och det här är verkligen den typen av spel där jag tog upp det första gången, så var det så här: jaha, vad är gasen och vad är det här? Men med Retrobit-kontrollen så plockar jag upp kontrollen och sen är det bara att åka.
Det här spelade jag inte back in the days, men du har ju sett mig på stream spela GoldenEye för inte allt för länge sedan. Och den kontrollen är ju som den är också innan den här riktiga standarden för first person shooters sattes. Det finns ju en charm i det också. Men det känns på något sätt med siktet, med Walter PPK:en och allting, känns det väldigt mycket mer naturligt att spela till och med GoldenEye med den här kontrollen. Så, summa summarum, jag gillar den skarp. Den har verkligen fått mig att vilja hoppa in i Nintendo 64-spel på ett sätt som jag inte har känt sedan jag skaffade maskinen. Utan det var så här, ja, jag får bita tag i det sen. Men det är alltid så här, hjärnan slår vurpor varje gång jag ska börja försöka. Och jag fattar det. Alltså, när Lin kommer hit och vi ska ha en Mario Kart-kamp, då kommer jag spela med den här. För det är only fair, liksom. Och det är så det ska spelas. Men när jag tar mig tid att sätta mig ner och spela igenom Mario 64 till exempel, som rullar här bakom, då blir det nog den här. Mest för bekvämligheten, för att den är så otroligt mycket skönare att ha att jobba med. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Tack så mycket igen Patreons för ert stöd. Det är ovärderligt. Och vill du se mer Hedlund Retro, så läs mer på Patreon om hur du får tillgång till avsnitten tidigare. Du som inte är Patreon ligger ungefär dryga, i alla fall i nuläget, året efter när det kommer till avsnitt. Så att, ja, vill du ha dem nu, så kika vidare om du tycker att dravlet är spännande. Nu ska jag testa lite mer Mario i alla fall. Så jävla smidigt att det där memory packet går i där också. Men du, berättar gärna. Vilken väljer du? Har du nostalgi med den där, eller kan du faktiskt tänka dig? Eller så här, har du nostalgi med den där och skulle aldrig tänka dig den där? Eller har du nostalgi med den här men skulle faktiskt kunna tänka dig den där? Jag är jätteintresserad av att veta. Och framförallt om du har provat någon av de andra Nintendo 64-kontrollerna som finns där ute. Tack för att du kollade. Hej!